Kära, kära publik och välkomna till en ny dag i lite sol i alla fall. Lite sol. Jag tar det. Häller lite solen, ösregn och igenmulet. Idag står på schemat vad då? Och gör så här. Ja. Två båtar. En kanot och en baljan. Men som jag sa innan man vloggat. Om jag skulle ta och stoppa i kanoten och sätta mig här. Så knäcks den där och så viker den ihop sig som ett parasoll. Och så blubb, så är det bara. Så att om jag ska åka någonting i den där saken. Så blir det den så kallade baljan som ligger under här. Det är Titanic det där. Den håller för allt. Så där har jag suttit i och Marcus och Jonathan. Så det borde hålla den här gången med. Eller? Ja, jag vet. Jag vet. Så vi ska till samma ställe som i förra vloggen. Eller ja, inte på berget där och grilla och så. Men vi ska till en ställe längre bort som är lite bra ilägg för båtar och så vidare. Så vi åker dit. Så ni vet vad ni ska göra. Häng med. Är den håller på att åka av här? Nej, det gör den inte. Den sitter kvar där, Jonis. Och vad är det här som hänger här då? En flagga. En flagga så att ingen kör på där för att den sticker ut lite ute. Då satte jag den där. Den ser väldigt kort ut. Ja, men det står 30-50 på den så att och Maja. Den ser jättekort ut ju. Ser ut som sån här magtröja nästan. Ja. Fast den kan du inte ha på dig. Det går ju inte. Det står ju Seaway. Vi är ju inte i sjön eller vid havet. Oh, vi är vid en sjö. Shit också. Ska du åka kanot, Jonis? Mm. Vilka ska åka med kanoten då? Alla eller? Jag sätter mig. Jag sitter med här. Kan inte mamma sitta där, när hon sitter där bak? Ja. Okej. Ja. Men det är sånt du kan luta. Det är en soffsäng, soffa. Ja, är ni med? Nej, ni är för knubbiga. Jag kan orka inte putta. Hjälp till med skyffeln, tänkte jag så. Och så vänder man den åt andra håll för man kan bryta bladet. Det går ju bra det här. Åh. Men varför gör inte du det som inte har någon strumpa på dig? Jag vill inte bli i vattnet. Nej, inte du. Jag pratar med mamma. Ni är för knubbiga. Ni är för långgrunt här. Nu kommer det. Nu lossnar det. Nu lossnar han. Hej då! Ni får styra lite. Jag vet inte vad han gör. Det låter bra. Det låter jättebra. Hej då! Thank you.
är så släpper till att man alltid har någonstans att sitta. Det är bra. Då slipper sitta på marken. Men där såg ni hur de var ute och paddlade och grejade på sjön. Nu är de långt där borta där jag var innan. Jag bara fick upp så att såg och tittade ju på skärmen. Naturligtvis när jag filmade så att jag skulle få med dem. Jag tänkte inte på att de är väldigt långt till höger om sjön. Så att där är ju skogen. Sen landningen här är ja. Man får liksom, eftersom den har sådana sensorer överallt, sidor fram och överallt och piper och grejer. Och det är träd där ovanför så får man liksom smyga sig in under här. Så att, men det är ganska bra. Jaha, nu kommer de tillbaka. Nu har de fått ont i armarna säkert och allt paddlande. Och jag sitter här och njuter i lugn och ro. Och nu är det slut med det. Och hur långt borta var ni egentligen? Jag håller på. Ja. Men ni är för klubbiga. Men ni är skita. Va? Du får nog hoppa ut där tror jag. Jag hoppar ut. Ja, gör det. Wow, det är för mycket när du hoppar ut. Ja, det är ja, jag har haft det så lugnt och skönt så. Ja, jag har precis vad jag vill ha. Nu kan ni knubbisar hoppa ut. Men nej, Jonathan. Nej, Jonathan. Inte på tiden nu. Mamma ska nog ut och paddla i karoten också. Ja, just nu. Nej, hon behöver någon macka innan tror jag. Hur är det med? Gick det macka? Du jobbade över, undrar hur länge du har på. Nej, så länge. Ont i röven. Ja, det kan man få. Har Jonathan också ont i röven? Nej. Vänta lite, det här måste vi filma. Den gamla tanten ramlar i mina. Nej, den risken var väl liten. Så ja. Baljan är i land. Vi får döpa den till Swede One istället. Och så har vi den här Swede Two. Ja. Nej, inte där. Där sitter jag. Det är min sittplats. Ja. Det är bra. Det är gott, Jonis. Mm. Det finns ost. Man kan äta bara ost. Mm. Är det kvicknick? Kan du ge mig en macka, mamma? Mm. Pappa kan inte då. Ja, det kan jag. Det kan jag macka. Hämta Marcus, Jonis. Det är lite snart blir du blöt, Jonis. Marcus, kasta hit snöret. Kasta hit snöret till mig. Kasta hit snöret? Ja. Ja, du kan snart ta det. Marcus, kasta hit snöret. Nu kan vi dra in Marcus. Åh ja, nu är du räddad, Marcus. Vi får upp dem med. Ja. Åh ja, det blir nog bra. Nu undrar ni säkert, när ska jag ut och ro? Nej. Ja, men så länge det inte smakar mögel så gör det väl ingenting. Nej, Marcus, kan inte jag få ha det? Snälla. Nej. Nu kommer jag tillbaka med det. Kommer du tillbaka med chipsen? Ja, när då? Det tror jag, just det, när de är slut. Det blir som... Ni är för knubbiga. Nej, jag kan inte gå längre. Men ni får lägga ut ur kanoten och dra den ut lite först, Maja. Jag? Ja, ja, mamma kommer ju inte upp där. Vad är den andra åran? Ta vart du bort dem nu, gubbe. Sätt upp dem. Ja. Vad var god? Men om du, ja. Ta i nu då. Men du får jag hjälpa till med skiffen. Padden heter det. Åh ja, nu kommer ni iväg. Dra in den båten nu. Nu var det så att Jonas och Marcus lekte med båten här.
Så Jonathan gick ut i vattnet. Och där sög sanden fast i en av hans skor så han tappade den. Och han blev pissblöt till han. Så han har fått på sig min tröja. Och den täcker ju lite mer på honom än den täcker på mig. Så jag ringde till min fru och sa, nu får du komma tillbaka för nu är han helt naken här ju. Han har inga kläder. Men de har motvind. De bara snurrar runt där ute längre ut. Så de kommer väl snart kanske. Om en stund. Så jag går och sätter mig i bilen istället. För nu har jag ingen tröja heller så då blir det lite kyligare här. Så, ja. Skål för det. Nu tar jag och sätter mig i bilen. Nej, den är där ute någonstans. För han var upp till magen, vet du. Ja, ungefär Maja och så snett ut där. Han sa att han sjönk ner i sanden så lossnade skon. Vad gör du? Om ett dumhuvud gjorde inte bra. Nej, du kan hoppa ur den. Jag har lite skäl här. Jag ska bara se om jag ser den. Ja. Men ska du stå kvar där ute eller? Ja, det är där de var. Han var ju upp till magen nästan på honom, vet du. Ja, oh, allt klart. Men du kan inte låta åren och sånt ligga där bak. Varför inte det? De studsar väl av. Varför jag hade dem liggande inne i bilen. Ja, men ta dem och lägg dem i bilen då. Jag vet vad inte. Vad gjorde du av de där sätena då? Nej, ja, men de tog ju hemma. Jaha. De studsar väl inte av där? Jag trodde de låg där innan med. Nej, de låg där i bilen. Jaha, okej. Okay. Jag lägger dem i bilen. Nu åker vi hem. Nu är det kallt. Fryser jag. Häng med min tröja på sig. Var det en skön tröja, Jonis? Mm. Du hade ju svaret pappa att du hade din egen jacka med dig. Den blåa. Är det någon vovar som blir glada? Jag kan inte. Ja, här är det bra. Ja, okej. Okay. Jag tar med skor och allting upp i duschen, tror jag. Ja, gör du det. Det är nog lika bra. Oh. Mm. Hej, Trixie! Hej! Ja, då var vi hemma som ni säkert ser. Och jag tror inte det kommer ske så mycket mer idag. Utan det, ni får nöja med det idag. Nu ska vi veta. Åh, det var hon ju. Det var ju bebisen. Åh, vad glad hon blev. Åh, vad glad hon blev. Oj, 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 oj. Oj. Lägg den i tvättkorgen. Oj, Niva. Hej, hej. Oj, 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 oj. Åh, åh, åh. Ska du hälsa på Maja och Emma med? Ja, ja, ja. Ja, som jag sa innan avbrottet av en glad hund så sa jag att det kommer nog inte hända så mycket mer då. Vi ska käka lite, vi kommer slappa för att vi är trötta nu efter den här dagen. Och det blir väldigt kallt, det var bara 13 grader när jag åkte hem. Det är lite för kallt tycker jag. Så vi syns i nästa vlogg. Underbart att ni har varit här, hoppas ni har haft lika trevligt som vi har haft det. Och vi syns i nästa vlogg. Under tiden säger jag, varje sekund är en chans att ändra allt. Och chilling, bading. Hej då!